Men jag står här med en väldigt glad lagkapten, Kevin Walker. Grattis till den här segern. Tusen tack. Berätta, det känns som att det var ett nytt lag som klev in idag jämfört med mot AIK senast. Vad hade ni sagt inför? Nej, vi var absolut inte nöjda med starten på förra matchen. Och vi sa att nu ska vi gå upp och ställa oss på Norrköping och ställa de frågor. Och tycker vi gör det idag, tycker vi är det bättre laget. Det är ett starkt lag, de kommer inte ge sig, det är svenska mästarna, så att de kommer tillbaka i andra halvlek här och ger sig en fight. Men jag tycker att vi gör en jävligt bra match och tycker vi väl förtjänar 3 poäng. Vad är det som ändå gör då att ni tappar? Är det som du är inne på initiativet i den andra halvleken? Nej, det är ett bra lag vi möter och det är tredje matchen på 7-8 dagar också. Så att det känns ju i benen, men jag tycker vi står upp för varandra och vi gör rätt saker när vi väl börjar knokna lite och kommer tillbaka in i det. Och så får vi ett fint mål att bära. Så att det är otroligt sköna 3 poäng. Och du, vi måste ju också prata då om Mark Dempsey. Nu har ni, tillsammans med honom så har ni 5 segrar på 8 matcher. Vad har han tillfört? Nej, energi och liksom, han vände ju på skutan för oss där när han kom in. Men vi har varit ett bra lag som haft lite motvind och nu har vi fått medvinden med oss. Och vi jobbar på här nu för att bygga någonting för nästa år. Och härnäst så väntar ju ett Stockholms derby mot Hammarby. Derby, hur tänker du på det? Jag tror vi har Örebro före det, va? Kanske ni har, men sen kommer det. De matcher som kommer då, vad tänker du? Nej, men nu är det bara att kurera oss här efter den här fighten och ta med oss den här goda känslan. Grattis igen, hörru. Tack, tack. Och tack så länge säger vi till Camilla Nordlund där nere med Kevin Walker. Han har pitchat rösterna. Det var ansträngt naturligtvis.